Hallå! Hjärtligt välkomna till kurspresentationen av kursen Kriminologi. Och den här kursen finns som ett individuellt val här vid Växjö katedralskola. Den finns också som en inriktningskurs inom ekonomiprogrammets juridikinriktning. Men det jag pratar om framförallt i den här inspelningen riktar sig till er som funderar på att läsa det som ett individuellt val. Kriminologi är inget eget ämne på gymnasienivå, utan det är en så kallad, det här är en humanistisk och samhällsvetenskaplig specialiseringskurs som vi har valt att fylla då med innehåll som handlar om kriminologi. Så att kursen heter humanistisk och samhällsvetenskaplig specialisering, men vi fyller den med ett innehåll som handlar om kriminologi. Och då är frågan, vad är kriminologi? Ja, det brukar definieras som det vetenskapliga studiet av brottslighet. Det handlar alltså om att undersöka brottslighet på ett vetenskapligt sätt. Det handlar alltså inte om att bara titta på massa häftiga filmer om massa coola brott. Om nu brott kan vara coola, men ni förstår vad jag menar, lite uppseendeväckande eller spektakulär brottslighet. Utan det här handlar om all form av brottslighet och på ett vetenskapligt sätt. Inte så mycket sensationsinriktat, utan det här är en ganska teoretisk kurs som kräver en hel del läsning och en hel del engagemang, ska jag säga. Så det vetenskapliga studiet av brottslighet, och vad är det då vi undersöker rent vetenskapligt? Ja, jag brukar i alla fall jobba med tre huvudteman, kan man säga, på det här vetenskapliga studiet av brottslighet. Och det ena, det är då det som leder fram till brottslighet. Och då brukar jag prata om riskfaktorer. Alltså att det finns en mängd olika kända riskfaktorer där vi alltså vet utifrån vad som har forskats på hittills att det här är en faktor som ökar risken för att en människa ska utveckla ett kriminellt beteende. Och jag pratar väldigt lite om, och det handlar framförallt om att det inte finns kanske egentligen så kallade orsaksfaktorer. Det tycker jag är en väldigt intressant grej, att det finns liksom inte en faktor hos en människa som alltid, hos alla människor som har den faktorn, gör att man blir kriminell. Utan det är en samling av riskfaktorer som tillsammans leder till ett beteende. Och så på andra sidan så har vi skyddsfaktorer. Då tittar vi också mycket på vad finns det för faktorer i en människas liv som kan skydda mot att man utvecklar ett kriminellt beteende. Så risk- och skyddsfaktorer, inte så mycket om orsaker, utan för att det blir ganska onyanserat om man skulle säga att, och inte korrekt heller, att har du den här saken i dig så kommer du alltid bli kriminell. Det är inte så det funkar, utan en mängd uppsjö av så kallade riskfaktorer och skyddsfaktorer. Det brukar jag titta på. Jag brukar också titta på brottsförebyggande arbete. Och då tittar man då på, för att motverka de här riskfaktorerna. Vad behöver vi sätta in för insatser? Vad behöver vi göra för samhällsinsatser? För insatser på individnivå, på familjenivå, på lite olika nivåer och olika aktörer. Ibland kanske det är polisen som ska göra något, ibland kanske det är socialtjänst som ska göra något, ibland är det skola som ska göra något och ibland så behöver vi stärka upp familjer och så vidare. Även här finns det liksom en uppsjö av olika alternativa sätt att arbeta mot brottslighet, och det är viktigt att vi förstår att ett sätt att arbeta mot brottslighet kanske inte funkar på alla riskfaktorer, och då pratar vi rätt mycket om det, liksom, men när bör man sätta in den här typen av åtgärder och när är det viktigt att man istället gör så här, och vad vet vi då utifrån forskningsläget när det gäller de här olika brottsförebyggande insatserna. Så riskfaktorer och brottsförebyggande arbete. Och sen så brukar jag också alltid jobba med statistik, och det låter ju tråkigt men det är väldigt spännande. Det handlar om hur ser brottsligheten egentligen ut? Alltså vi studerar ju ämnet brottslighet, och då måste vi också förstå brottslighetens omfattning, struktur. Alltså hur många brott begås? Av vem begås brotten? Vilken typ av brott är det som begås? Förändras detta över tid? Det vill säga, är det så att det förr var mer vanligt med den här typen av brottslighet och idag är det den här typen av brottslighet, och varför kan det vara så?
vi lever ju en ganska spännande tid vad gäller en väldigt hemsk typ av brottslighet, våldsbrottsligheten, och den har förändrats över tid och det dödliga våldet har förändrats över tid i Sverige. Och vad beror det på då? Så kan vi komma in på massvis med intressanta, spännande diskussionsfrågor kopplat till det här med statistik. Så det som låter lite torrt och matematiskt och tråkigt, inte för att matte är tråkigt överhuvudtaget, men ja, ni kanske förstår vad jag menar. Det är egentligen någonting väldigt intressant, fyllt av liksom underlag för diskussion kring varför utvecklas saker på ett visst sätt, och sätter man in en åtgärd kan man se att det får effekt då på statistiken och så vidare. Så det här brukar för mig vara i alla fall de tre temana som jag jobbar med att undersöka på ett vetenskapligt sätt, kan man säga då. Avslutningsvis då, att studera kriminologi det är ganska utmanande. Nu ska inte jag skrämma någon här och säga att det här är den svåraste kursen som finns, för det är det absolut inte. Det här är en kurs som kräver lite engagemang. Det kräver att man jobbar med den, och det kräver att man kommer in med den i kursen med inställningen att det här inte bara är att titta på veckans brott eller häftiga dokumentärer. Det gör vi såklart också. Vi gör alla de sakerna också. Vi tittar på dokumentärer om spektakulär brottslighet, självklart. Men tonvikten, tyngdpunkten i kursen är egentligen en teoretisk kurs där vi jobbar med att bryta ner och förstå brottslighet. Intressant. Det här är ju ett tema, ett ämne som engagerar väldigt mycket. Så brottslighet är ju intressant att diskutera. Det tror jag du känner igen från din egen vardag. Det här är frågor som diskuteras överallt. Mellan kompisar, mellan föräldrar och barn, mellan i skolan, på riksnivå, på politisk nivå, på kommunnivå, kommunalpolitikernas eviga brottande om brottslighet i staden och så vidare. Det vill säga att det är ständigt aktuella och intressanta frågor, och dessutom väldigt allmänbildande. Alltså brottslighet är ju, det är så mycket sprängkraft i det här ämnet så att det avgör till och med riksdagsval. Och då tycker jag kanske att det är en ganska allmänbildande del att ha koll på. Vad vet vi egentligen om brottslighet? Vad vet vi om riskfaktorer, så att vi kritiskt kan granska politikers utspel om vad de vill göra för att motverka brottslighet? Vad vet vi om olika brottsförebyggande arbetens effektivitet? Liksom? Så att vi, och även där kan vara aktiva medborgare och ifrågasätta och så när det kommer till insatser som politiker till exempel föreslår. Hur ser det egentligen ut? Alltså, vi får en allmänbildning som gör att vi kan diskutera mycket mer nyanserat och på ett bättre sätt. En av vår tids kanske mest spännande frågor, det här med brottslighet. Yes, det var en kort kurspresentation av kursen Kriminologi. Hör gärna av er om ni har några frågor. Hej då!